Är du en person som kan äta hur mycket som helst utan att gå upp ett enda gram? Eller äter du jättemycket och kämpar med att gå ner i vikt, men det händer absolut ingenting? Vanliga problem idag i Sverige. Mm. Och du är inte ensam i så fall. Det är många där ute som jobbar med olika typer av dieter. Till viss del tror jag att det kan vara bra om man tänker efter lite grann hur man, vad man stoppar i sig för mat och hur man äter och hur mycket man äter, kan jag också tycka. Men annars så tror jag faktiskt på att man ska äta det man tycker om. Jag tycker bara det är trams. Äter man hyfsat sunt, det vill säga du äter en regelbunden kost och du bara rör på det, så ska det inte vara några problem. Så har ju människor ätit i alla årtionden och det ska ju liksom inte vara några problem, tycker man. Jag tycker det är jättebra att folk funderar lite över vad de äter och hur de äter och när de äter. Så jag tycker det är bra att det är en, att det är en, så att säga, fråga som tas upp och som diskuteras. Mm, och det är precis vad vi tänker göra nu. För det är ju så att människans förbränning skiljer sig jättemycket från person till person. Visst är det så, Ulrika Davidsson? Ja, verkligen. Vi alla önskar att vi har en bra ämnesomsättning och en bra förbränning. Vad är skillnaden där då, mellan ämnesomsättning och förbränning? Ja, alltså om du tittar, om man liknar med en bil, så är ämnesomsättningen som en motor i bilen. Och förbränningen, det är hur egentligen ämnesomsättningen fungerar. Hur förbränner du? Hur fungerar motorn? Mm. Och det är det här som gör det intressant också, kanske lite mer förståeligt. Det är att när vi har en ny motor, när vi är unga, så fungerar ju kroppen väldigt bra egentligen. Och ämnesomsättningen och förbränningen fungerar som den ska. Men sen är ju frågan, hur tar vi hand om den här motorn och hur tar vi hand om vår ämnesomsättning? Och där tror jag att vi måste börja reparera egentligen för att få igång en bättre ämnesomsättning om vi har en dålig. Så det är kanske många som tror att det går bra att leva på gamla meriter och att jag alltid haft en bra förbränning, men nu är jag äldre och det funkar inte riktigt så. Hur kan jag snabbt ta reda på hur det är ställt med min ämnesomsättning och förbränning? Ja, men som du sa, man vet, man känner ofta det. Jag jobbar ju då som kostrådgivare och jag träffar ju väldigt många människor som äter sunt. De har valt en sund kosthållning och de rör på sig, men det händer ingenting. Och dessutom så kanske de till och med går upp i vikt. Så att då känner man ju på sig att det här är någonting som inte stämmer. Och det är ju så här att själva ämnesomsättningen, den styr ju hur förbränningen är. Och vad egentligen ämnesomsättningen gör, det är ju antingen den i två faser. Antingen bygger den upp eller så bryter den ner. Och när den bryter ner, det är då den fungerar som en fettförbränning, så att säga. Alltså fett omvandlas till energi. Medan när den är vilande och man bygger upp kroppen, då är det en helt annan metabolism. Och det är ofta det här som inte riktigt fungerar på människor, skulle jag säga. Mm. Hur gör man då för att öka sin förbränning? För det kan vi enas om att det är bra att ha en hög förbränning. Det är ju ett jättejobb att göra förstås, men det går. Och anledningen till, som sagt, att man har en lite sämre förbränning, det kan vara gener. Gener, jag menar, vissa människor kan precis äta vad de vill och andra kan inte. Men kroppen påverkas också av stress. Den påverkas av hormoner. Alltså som en kvinna, vi går igenom ungefär, det brukar vara 4 hormonella obalanser. Och det börjar i puberteten. Under ett liv pratar vi om det, va? Ja, inte på månad. Inte en månad. Men jag menar, titta på en tjej som är 15, kanske kommer in i puberteten. Det händer ju ganska mycket med sin förbränning redan där. Det är en hormonell obalans. Och samma sak när vi föder barn. Antingen fungerar det utmärkt och man får en fin förbränning efter. Eller så kan det bli en störning. Mm. Och samma sak är ju övergångsåldern och klimakteriet. Men det som också påverkar, det är förstås vad vi äter och hur vår tarm ser ut. Har vi en fungerande tarm, då har vi en bättre förbränning. Hur får man en fungerande tarm? Får jag bara skjuta in, nu pratar ni om förbränning och ni vill förbränna mat. Mm. Om jag vill göra tvärtom då, om jag vill bli större? Om du vill bli större? Mm. Ja, då ska du äta mer. Alltså egentligen, då behöver du ju mer energi för att du förbränner så väldigt mycket. Och det är intressant, för att det är inte så att alla människor vill gå ner i vikt. Det är faktiskt en del som vill öka vikt. Och då handlar det ju om att helt enkelt äta lite mer än vad man förbränner. Mm. Men frågan är ju då hur man ska öka sin förbränning. Det är väl där som kärnfrågan är och som vi alla vill veta. Och jag har några råd här, och det ena är att se över, liksom, kan det vara en hormonell obalans, att faktiskt gå och kika och ta reda på det i sådana fall.
Genom läkaren kan det gå, absolut. Det kan ju också vara så att man tar mediciner som drar ner förbränningen. Man behöver se över sin kost så att den är naturlig, så att den är fri från, eller inte fri, men så lite tillsatser som möjligt. Dra ner på socker, dra ner på snabba kolhydrater. Och faktum är att det här med mag och tarm, det verkar som att det är en del som har större problem med gluten än vad vi kanske tror. För är du känslig mot gluten, det kanske är så att du ska undvika gluten under en månads tid för att se om det kan förändra din mag- och tarmflora. Det kan vara ett sätt också. Mm. Socker, kolhydrater, kolla med gluten, ja. Absolut. Sen har vi några saker till, och det är träning. Alltså träna på rätt sätt, skulle jag säga. Att träna när man är hungrig är ju annorlunda att säga, men det visar sig att när kroppen är under, så att säga, en förbrukningsfas, då är det bättre att träna istället för att träna som många gör. De tränar efter de har ätit, när egentligen kroppen är inställd på lagring. Så ett litet tips är att börja träna alltså innan frukost, innan lunch, innan middagen. Det höjer också en förbränning. Får då bara skjuta in ett tips, att om ni kollar in Paolo Roberto, TV4-profilen på Twitter, så ska ni få se vad han gör klockan typ 03:20 på morgonen. Han är helt galen. Ja. Varsågod och fortsätt. Ja, men vidare med förbränning. Jag tänkte på det här inslaget också. Vi har alltid hört att vi ska äta mellanmål. Och du gillar ju det, Peter. Mm. Och du behöver nog det. Men alla är olika. Du har en fin förbränning. Men är det så att man har en lite sämre förbränning, så menar jag på att det är bättre att vi slopar mellanmålen för att helt enkelt öka sin förbränning i mellanmåltiderna. Men då blir man ju helt knäpp i huvudet när det är slut på energi i kroppen. Ja, men du har ju faktiskt också, nu har inte du så mycket lagrad energi, men har man kilos övervikt, då har man faktiskt lagrad energi som kroppen kan använda sig utav. Och det här är ju lite nytt, för det här, vi har ju alltid hört att vi ska äta var tredje timme. Men i alla fall, det finns ett sätt också som jag tycker är intressant. Det är att titta på kalorier. Mm. Och ja, tidigare har inte jag gjort det så väldigt mycket, för att jag har jobbat mycket med en lågkolhydratskost. Men börjar man titta lite på kalorier, framförallt då om man vill öka sin förbränning, så är mitt råd att äta olika mängd kalorier varje dag. För visst är vi vanliga människor. Verkligen. Man äter ungefär samma frukost alla människor. Mm. Man äter ungefär samma mängd lunch eller samma mängd mellanmål och middagar. Men gör man så här, som jag egentligen har dukat upp här. Mm. Det är att jag visar två olika kaloridagar. Det här är en frukost som är med grapefrukt. Det är inte speciellt mycket kalorier, under 100 kalorier. Du tar en lätt sallad till lunch med lite räkor som är 200-300 kalorier. Och sen har du en spenatsoppa med lite riven ost. Den här dagen, den handlar ungefär om 1000 kalorier. Det är ganska lite jämfört med den här dagen. Men då tycker inte du att man ska äta någonting utöver detta då, alltså? Om du nu vill öka din förbränning och du verkligen vill gå ner i vikt. Det här är ju ingen form av diet som har ett namn, utan det här är mer att du ska förstå skillnaden mellan att äta olika kalorier varje dag. Då är det positivt att göra så. Dagen därpå så kan du äta annorlunda. Det här kan till exempel vara måndag, det här kan vara tisdag. Kanske du börjar morgonen med ägg och bacon och kanske lite majonnäs till och med. Du kanske har ett mellanmål på förmiddagen med nötter. Du har en lunch som är med kyckling och lite grönsaker och ris. Kanske har ett mellanmål på eftermiddagen också, och sen en middag med en biff och bearnaise. Det här är dubbelt så mycket kalorier. Så stor variation är bra. Stor variation. Men fortfarande tänka på vad det är vi äter och stoppar i oss. Absolut, också det. Mm. Och så röra lite på sig. Ja. Men hörni, för att citera Panetos, vad det var, dansa, pausa, dansa, jättebra. Pausa. Ja, för det där kan man inte dansa så mycket på. Nej. Nej. Men för att går du på den här dieten, alltså följer du lågkalori så här hela tiden, då går liksom förbränningen ner. Kroppen vänjer sig. Äter du så här hela tiden, då vänjer sig kroppen vid det. Så att jag skulle säga att det här är helt klart väldigt, väldigt effektivt. Mycket intressant. Tusen tack, Ulrika. Tack för idag. Vi pratar vidare om mellanmålen en annan gång. Det gör vi.